Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi köpa en present till Klara. Och vi brukar alltid göra såna här videor när, ja men, några av våra småsyskon fyller år. Ja. Så det första vi ska göra nu, det är att åka på en affär där vi ska köpa en present till Klara. Kom den bil också. Mm. Och sen så ska vi åka hem hit igen till oss. Mm. Och sen ska hon få den. Ja, och så tänker vi att hon får någon, hon skulle få en semla. Ja. Blåsa ut. Hon fyller inte år idag, hon har ju fyllt år för några dagar sedan. Ja, så vi har ingen tårta kvar. Men innan vi åker ska vi säga så här att den 14 mars, eller det är 14 här. Ja, så kommer vi till Heio i Göteborg. Så om ni vill åka dit så finns det biljetter länkade ner i beskrivningen. Och en rabattkod här. Mm, så använd den. Och sen kan ni kommentera om ni kommer, så vet vi om vi träffas där. Det blir jättekul i alla fall. Jätteroligt. Så hoppas verkligen ni kommer. Ja, men nu drar vi mot affären tycker jag. Ja. Yeah. Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night. Like I am leaving all the bad stuff. And trying to remain so strong. I know it's good if I'm alone. Vi är framme på Birsten nu. Och vi tänker att vi ska köpa någonting med Pippi. För Klara gillar ju Pippi-saker. Och sen tänker vi att vi ska köpa någonting mer. Kanske något godis eller sådär. Ja. Alltså vi får se helt enkelt vad det blir. Men nu, drar in. Nu drar vi in till Birsten. Och det regnar ute så det blir luva på. Det blir luva. Hallå. Men vi är framme nu och här har vi en Pippi-hörna med massa Pippi-grejer. Ja, det finns ju en Pippi-docka. Det finns Pippi-kläder. Mm. Det finns Pippi-hus. Så här Pippi-gubbar. Ja, det är inte enkelt att veta vad man ska köpa till i alla fall. Gud vad ljust det är. Vad tror du? Vad tror du, Vilde? Jag har ingen aning. Inte heller. Vi har kollat nu och det blir den här Pippi-dockan och ett Pippi-pussel. Men det finns ju två stycken. Är det någon ålder typ såhär? Det är svårt att tänka. Det här är 12 bitar och det där är ett 20. Så vi tar 12 bitar. Ja. Men det här blir jättebra så vi går och köper det här och sen så går vi och köper något godis. Ja. Det fanns ju en liten inslagningshörna så vi tänker att vi använder den. Ja. Så vi slår in det här. Första paketet är klar och vi tänker att vi skiter i snöret så det blir enklare för att öppna. Det är alltid svårt för barn att öppna med snöret, det är bara jobbigt. Remember I was laughing in all the photos that you took. But now it looks like acting. Paketen är färdiga, väldigt fina. Ja, underbart. Nej, men vi är i bilen nu. Mm. Och vi har köpt Kinderäggen. Mm. Alltså god typ vi skulle köpa. Alltså, tre stycken, så då får vi göra också. Ja. Sen har vi paketet här. Så som jag slog in, skitfin. Oj, jävlar nu, tappen. Kinderäggen. Ja. Och sen det här på pusslet. Ja, det blir jättebra. Ja, så tycker jag vi drar hem nu till Klara. Vi gör det. Vi drar in till Klara. Och Vera, hon är också hemma. Mm. Ta den här. Det här får mamma, här får den. Men just det, där slog vi inte in. Men nej, det blir bra nu. Det är skitbra. Mm. Trevligt, trevligt. Hallå! Hallå! Grattis Klara! Hallå, vad vill jag fixa? Nej, vi har paket. Vet du inte Klara? Hon har ju Pippi-kläder på sig. Men perfekt. Det. Vet du, det här är till er båda. Den får ni dela på. Ni får... Oj. Det vill jag göra. Jag vill gå in på Linnéas rum så får vi grejerna. Ja, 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 ja. Ta dem. Gå på Linnéas rum. Kom, sätt dig. Ska jag hjälpa dig, Klara? Kolla. Ja. Det här. Nej, Vera, nej. Hon vill öppna själv. Ja. Ja, ja, det är det. Jag vill öppna själv. Så är det. Oj, får jag hjälpa dig? Ja, blöda. Blöda. Nu då? Det är blöda. Bådarna. Nej, det var ingen bort. Ska vi filma? Det är inte där. Nej, nej. Ja. Ja. Blöda. Ta och skräpa, ja. Blöda. Titta där.
hjälpa? Nej, vi har inte hjälpt honom. Men du är jättesnäll som vill hjälpa. Vad vill du? Jättesnäll. Jag. Vad är det för något, Klara? Ser du? Mimi. Mimi. Nej. Det är Pippi. Pippi. Ser du, det är hon här. Hon där och hon där. Hon där. Hon där. Ja, precis, det är Pippi. Var det bra present? Ja, bra. Härligt att höra. Ja. Jag var snäll där, Vera. Du är jättesnäll. Oh, yeah. Pippi! Ja. Du tar den. Mm. Vad kan det vara, Klara? Pippi, Pippi, ska vi testa det här då? Kolla. Vill du testa pusslet? Ja. Ja, det tycker jag vi gör. Jag tänkte, det här är din, Klara. Men ja, det är arg. Jag är jättearg. Vera, hon är lite arg, tycker du? Ja, hon är arg. Ja. Får bygga det här pusslet då? Mm, se om det går. Det? Nej. Nej. Klara, får Vera hjälpa dig? Mm. Ja, kolla, du får hjälpa hon, Klara. Eller Vera. Där. Du kan sätta dig i sängen med hon. Vad glad. Den. Kom och sätt här, Klara. Den. Hon har ju röda håret som Pippi också. Den. Hon är lite mini Pippi. Den Pippi. Nej. Nu har du tappat en bit. Va? Jag har ju slut lådan, tror jag. Nej, jag vet inte vad hon vill. Ja, den är slut. Oh no! Oh no, jag är engelska. Ja. Oh no. Ja. Gör inte Vera, hon kanske vet vad du ska vara. Nu är det bara två bitar kvar. Det blev aldrig klart. Nej. Vad gör du? Jaha. Nej. Topp hit av tröjorna så att de inte ska spilla ner dem. Men nu är det dags för Klara att blåsa ut ljusen. Ja! Okej. Ett, två, tre! Bra! Oh, jag kan inte klappa mig. Klappa för här. Bra! Ja, du ska få kinderägg också. Ni båda kan ju få kinderägg. Du får äta dem om du vill, Klara, men du behöver inte. Får jag som du vill? Den. Ska jag öppna den? Nej! Jag också. Du kan ju spara den om du vill. Nej. Ja! Perfekt! Oh! Nej, inte i sängen! Lägg den på fatet! På fatet! Yeah. Lägg den här! Får inte lägga den i min säng. Mm. Där kan du lägga den. Där! Så. Och där! Klara, hon är faktiskt född på semmeldagen eller fettisdagen. Ja, det passar ju perfekt med en semla idag, alltså. Det tycker jag. Kinderägg. Kinderägg. Ja, kinderägg. Ja, men vi ska lägga tillbaka. Det här får ni dela på sen. Nu lägger vi där. Jo. Okej. Ja, de är med. Ja, men du får bara en. Ja. Inte sängen, hörru. Jag kan ta den. Vad är det för något, Vera? Jag äter den. Jag äter den. Nej, du får inte äta den. Ja. Om Linnea får äta den, så, du har ju kvar här. Wow. Oh, vad är det för något? Vill du ha presenten? Vad är det för klara på? Nej. Jag kan äta den.